känslan av att skinnet liksom vill krypa in i sig själv. Att ben och märg vill fly ut samma väg. Och allt känns obehagligt, hotfullt och kroppen är rätt med min själ. Dualismen håller inte här. Hur hade det sett ut om det sett ut som om solen inte snurrade kring oss? Tankar som man har magen att vilja kräkas, men som tvingas fram av något slags tvång att vilja späkas. Slutsatser de dras i hast, vare sig rätt eller fel. Och havsverket kan komma alla till del. Och elektroners vilda strömmar blandar verklighet och drömmar. Tanken, navigeringen känns stel. Så hur hade det sett ut om det sett ut som om solen inte snurrade kring oss? Tankar som manar magen att vilja kräkas, men som tvingas fram av något slags tvång att vilja späkas. Lita aldrig på ditt sinne eller ditt förvridna minne. Det som kallas sunt förnuft kan väga lika lätt som luft. Den instinktiva reaktionen kan vara bagage från evolutionen. Stig ned i samma å två gånger, du vinner nästan samma ånger. Du är inte samma atomer du en gång var för länge sedan. Och du kommer aldrig bli densamma igen. Men hur hade det sett ut om det sett ut som om solen inte snurrade kring oss? Tankar som manar magen att vilja kräkas, men som tvingas fram av något slags tvång att vilja späka.